Sommarkväll med Rickard Olsson är igång. Det blir soligt i hela landet. I Göteborg. Här ska vi 6 lördagar framöver förgylla eran tillvaro. Kanske kommer vi att göra er lite gladare, lite klokare, lite vackrare. Vem vet? Vi har en fantastisk gästblandning i år. På pappret ser det grymt bra ut. Ikväll har vi till exempel Måns Möller med oss. Shima Niavarani är med. Robert Karjel, succéförfattare och piratjägare. Pernilla Wahlgren. Och så blir det musik med Elisa och Jennifer Brown. Dessutom ska vi förklara Greklandskrisen för er på 180 sekunder. Och lika säkert som att en enbent anka simmar i en cirkel och att Zlatan prenumererar på guldbollen, lika säkert är det att ett sommarprogram har en kock och matlagning. Och det har vi också. Vi har John Ottlieb med oss. Inte vilken kock som helst. Det är U21-landslagets, det guldvinnande landslagets EM-kock. Grattis till guldet! Tack så mycket. John ska laga en maträtt här för oss idag, hoppas jag, som absolut gör att vi orkar hela säsongen, klarar av en förlängning och kanske lite straffsparkar på slutet. Ska försöka med det. Ja, lycka till. Tack. Lycka till, verkligen. Då så är det dags att kicka igång det här programmet. Spelarna är på plats. Första gästen för sommaren sa farväl till oss för 2 år sedan. Sörjd och saknad av sina lärjungar. Men så, på yttersta dagen, så kom beskedet att han på 3:e året skulle återuppstå. Välkomna rockfrälsan själv, Jerry Williams. Tjena. Tja. Du, hur är läget, måste man undra? Det är rätt bra. Är det så? Ja. Ja. Vad har du gjort? Ja, alltså det är nu är det kanon, men det blev lite öken där när vi la ner. Ja. Så när det gått ett tag så känner man att man måste ju få lira, fast sen bestämmer man ju inte under vilka former man ska lira. Var det ensamt att vara pensionärer? Nej, men det blev, alltså, man ville lira. Det räcker inte att hålla på och gå ut med hunden. Du, det är 52 år sedan nu som du var ute på turné med Beatles. Och det har hänt en jädra massa grejer under din karriär. Minns du allt du gjort, eller? Nej, en del har väl förträngt. Sådana saker som man inte vill minnas, helt enkelt. Ja, man har gjort några tavlor sådär, men det mesta kommer jag ihåg. Men du måste vara ganska stolt när man får se en sån här kavalkaden då? Nej, det är väl ingenting som man går omkring och tänker på sådär. Nu tänker man ju mest framåt. Ja. Okej, ibland kan man tänka bakåt så att man ska göra om samma tavla sådär. Ja. Men det är misstag man lär sig. Framgång lär man sig inte så mycket av. Nej. Då dömer man bara närmare en torsk. Men du, det kommer bli fler klipp i framtiden också. Ju. För några år sedan så hade du The Farewell Tour. Där du sa tack och hej då till din publik. Och så nu så kommer du med en ny show till Göteborg. Ja, jo, men det blev ju det. Alltså, vi måste ju få lira. Så att då börjar vi leta lite låtar och sådär. Så, och så börjar jag fila lite ihop med Ian. En
sillstrypare från Götet. Just det, från Soundtrack of Our Lives en gång i tiden också, gitarristen där, Jan Persson. Så hade han och Issa hade lite andra ingångar på låtar och sådär, så att då blev det lite kickat igen. Så det kommer ett helt album? Ja. Med, kan vi säga, unga killarna från Soundtrack of Our Lives i det här sammanhanget? Ja, det får man nog räkna om. Och så en ny show också, som heter Man måste få lira. Ja. Så det, är det en nystart nu vid 73 års ålder eller vad? Ja, nystart vet jag inte. Och man har ingen aning om hur det kommer att funka. Man kanske åker ut på röven efter en vecka. Ja, det är nya tider nu. Ja, det är så. Det är fort, det är diskjockerna som har tagit över hela skiten. Man vet ingenting. Nej, vi får se hur det går. Ja. Men jag tänkte, för du bor ju i Täby. Ja. Och där bor ju Reinfeldt också. Det var Reinfeldt som sa att vi skulle höja pensionsåldern till 75. Det har ingenting med det att göra. Han har snackat så mycket, lyssna inte på honom. Är det så? Han kommer hit senare i sommar. Ja. Men jag tänker, man ser den här klippen, och jag har ju följt det hela mitt liv sådär. Du öser ju på, det är som ett gympass. Kommer du orka det här nu liksom? Jo, men alltså det är inte... Man får ju spelkondis i för sig. Det är ett visst flåt sådär, men jag tror inte man behöver ha... Man behöver inte kuta i skogen för att lira, det tror jag inte. Det är upp till du tränar ju rätt mycket då, eller hur? Jag vill inte säga att jag tränar mycket, fast jag håller väl på och nöter lite grann sådär. Ja, men lite grann. Det är mer än 3-4 dagar i veckan, fattar du som? Ja. Ja, men det är mer än de flesta här. Nej, men alltså, jo, men jag gör det när jag kommer åt. Men jag gör det för att jag tycker att det är kul. Alltså. Ja. En grej som jag har problem med när jag tränar, när man kör fria vikter, det är just det här när man gör marklyft, du vet, man böjs ner. Ja. Att man måste förvandla sin så här gorillahanne i kroppen. Ja, men skit i det. Ja, men alla kanske inte förstår vad jag menar. Jo, jag fattar vad du fattar vad jag menar. De som inte förstår vad vi pratar om nu, det är säkert många som inte... Alltså, vi kan ta in en skivstång här. Vi har okay, kan jag visa, så kan du berätta hur jag ska göra. Först ska man ju... Visst är det liksom den här? Se om jag har fel. Kan du komma ner och visa? Eller, alltså, jag kan göra, du behöver inte... Men just den här, man får ju den här känslan. Nej, men här, alltså du måste ju försöka få in fötterna under stången. Ja. Där, så. Och så är det bara där, och så är det bara spänn ryggen. Ja. Och så är det bara dra skiten. Du håller på. Det var ju tungt det här. 60 kilo. Ja. Vad tar du? I mark? Ja. Jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag maxar aldrig. Jag kör höga rep istället. Ja. Det där kan nog stöta över huvudet. Du... Jag är helt knäckt av dig alltså. Men kör du bara så här? Kör du en baklängesgång, crossfit och nya tekniker också så här som finns? Kommer. Ja, alltså jag testar en del. Det är inte så mycket crossfit. Nej. Det är mest... Alltså en del. Jag tycker en del maskiner är kanon. Och sen är det väl mest hantlar och så lite stång så där. Har du provat något så här konstigt eller? Nej, jag har ju legat i lumpen, så att en del ökenövningar har jag gjort. Ja, det är samma övningar med mig. Ja. Men du kommer i Göteborgsvärdet här, känner du? Ja, det är kanon. Eller hur? Jerry, lycka till i höst. Ja, tack så mycket. Vi ska byta ämne. Vi ska prata om Grekland. Civilisationen och kulturens vagga. Som har gett oss stora tänkare och filosofer. Som bara för 10 år sedan arrangerade OS. Vann Eurovision. Vann EM i fotboll. Det var guld och gröna olivträd. Men så hände något. Idag är landet på ruinens brant. Och fotbollslandslaget förlorade mot Färöarna med 2-1. Vad är det som har hänt? Det ska vi ta reda på nu på 180 sekunder. Annika Winst, välkommen hit. Tack. Chefsekonom på Nordea, och du har också en gång vunnit pris som årets bankprofil. För att du kan på pedagogiskt sätt förklara komplicerade ekonomiska problem. Mm. Och det skulle du få göra nu. Tack. Är det så, man brukar säga att Grekland har levt över sina tillgångar. Det brukar man säga till deltagarna i Lyxfällan också. Mm. Är det det som har hänt med Grekland? Ja, Grekland har levt över sina tillgångar. De fick möjlighet att låna till en ränta som var för låg. Egentligen mer anpassad till Tyskland i och med eurosamarbetet. Och det gjorde att man har investerat, konsumerat och levt över sina tillgångar.
Men i Lyxfällan brukar man säga till deltagarna där att ja, du har levt över dina tillgångar, så nu får du sälja båten och stereoapparaten och motorcykeln som du har köpt. Kan Grekland teoretiskt kunna sälja några öar kanske? Ja, det är klart att det finns tillgångar som man kan sälja, men problemet för Grekland är ju att de har strukturella problem, det vill säga samhällsekonomin är inte ordnad på ett sätt som är trovärdigt. Varför ska du betala skatt om du inte vet att pengarna går dit de ska? Ja. Och så länge man inte har den strukturen så är det svårt att få ordning och reda. Men när jag går till en bank, då gör ju de en kreditupplysning på mig. Och har jag inte råd att betala lånen, då får jag ju ingen lån. Så bankerna måste ju ha en lite smutstvätt i smutsen här också. Ja, men när man valde att låna ut pengar till Grekland så gjorde man en analys. Och då gjorde man analysen att det var eurosamarbetet som stod bakom. Det vill säga att även Tyskland och andra länder med mer ordning och reda. Sen när finanskrisen kom, då bestämde man sig att man ville inte ha spridningsrisker till andra länders banker. Och då plockade man på det här på skattebetalarnas nota. Så nu är det ju huvudsaken skattebetalare och i stor utsträckning tyska skattebetalare som står med risken. Det var ju taskigt. Ja, det är för tyska skattebetalare inte särskilt bra. Politiskt så var det den väg som man tyckte var bäst just då. Men det är ju nu man ska hantera den situationen. Men normala hushåll brukar ju få spara och gneta till skulderna är betalda. Men så säger man ut i Grekland att nej, ni ska liksom fortsätta med det här. Är det för liksom någon slags avskräckande exempel så att inte andra länder ska göra samma sak som Grekland? Ja, för eurosamarbetet vore ju förödande om det blev spridningsrisker. Det vill säga att även Spanien och Italien börjar fundera på att man inte vill betala tillbaka de pengar man är skyldig och så vidare. Då spricker ju det här samarbetet. Och idag är det ju mer en politisk fråga än en ekonomisk fråga. Så det vore inte särskilt roligt för dem som knuffar ut eurosamarbetet i att det spricker och hamnar historieböckerna så. Men kan Grekland göra en järre liksom? Att de... Jo, men det där räknar ju Marx ut redan på 1800-talet att det kommer att skita sig alltså. Alltihopa? Ja. Men skulle Grekland kunna göra som Järv? Alltså man lägger ner nu och så kommer man tillbaka sen? Det är ett system. Ja, precis. Ja, men det är precis det handlar om. Så länge du inte har ett system som fungerar och som är trovärdigt så kommer du inte få ordning och reda. Och egentligen borde väl Grekland ha någon form av Marshallhjälp. Alltså det kommer människor utifrån, bygger en struktur. Men då måste politikerna lämna ifrån sig makten. Och det är man inte så sugen på. Och så länge man inte har gjort det här så kan man ju skriva av skulderna. Man kan försöka hjälpa och stötta i det oändliga. Men det kommer ändå inte att gå åt rätt håll så länge man inte gör som Jerry säger. Det vill säga att byta system. Men hur tror du det kommer gå nu då? Man vill ju att det ska gå bra på något vis. Ja, tyvärr så är väl kanske sannolikheten större för att de faktiskt lämnar idag än att de blir kvar. Trots att politiker, beslutsfattare vill att de ska vara kvar och grekerna vill vara kvar. Men man har verkligen hamnat vid vägs ände. För Grekland tror jag inte det är bra att lämna. De kommer gå igenom en jättetuff period. Samtidigt så är det inte heller bra att någon hela tiden håller dem under armarna. För då gör de inte sin hemläxa. Då byter de inte system. Nej. Så då troligen kommer de gå ut eurosamarbetet och skapa en egen valuta då? Ja, i så fall blir det om de lämnar. Det är ju inte så att det är någon jätteklar majoritet för det. Men på söndag kommer vi ha ett nytt viktigt möte och då kommer man förmodligen få veta om det här eller nu, längre bort som det här kommer hända. Och ska man tänka lite egocentriskt då, om man är svensk? Ska man turista i Grekland billigt? Eller är det till och med riskabelt att turista i Grekland just nu? Ja, du ska ju tänka på grekerna så ska du absolut åka dit och hjälpa dem och stötta dem. Tänker du på din egen situation, då skulle jag säga att ja, man kan åka dit, men jag skulle absolut ta med kontanter som man klarar hela resan. För varför ska man som hotellägare eller restaurangägare ta emot kort när man inte vet om man kommer få tillbaka pengarna från banken? Så att kontanter eller cash is king får man nog säga i Grekland. Ja. En sista grej bara. Jag tror det är många tittare som undrar. Du heter ju Vinst i efternamn och jobbar på bank. Mm. Är det bra, va? Är det taget? Mm. Nej, jag träffade min man när jag var 17 och han heter Vinst, eller heter Vinst, okay. Så det kommer därifrån. Det är ruggig vinstlott får man säga. Mm. Men jag tänker, det är mycket bättre än, vet du vad motorförarnas helnykterhetsförbunds ordförande heter förra gången? Nej, det vet jag faktiskt Benny inte. Benny Rus. Ja, det är nästan massare. Det är inte samma sak. F. Charisto Parakallo, tack för att ni kom hit. Tack. Här. Och många ser kanske komiska ut, men de tål att skrattas om. Men mera att hedras än de. Hur går det för dig? Ja, det går bra. Ja. Jag har startat upp här precis. Att förbereda lite. Här ska Parmesan, lök. Göra en liten svamprisotto, tänkte jag. Ja, det blir fantastiskt. Ja. Men var du Arborio-riset? Inte Arborio, Arborio. Arborio? Ja. Ja, titta. Fick man lära sig något nytt. Lite bättre än Arborio. Det går jättebra. Men... Ja, men fortsätt. Fortsätt här, Karin. Jag kör på det. Ja. Nästa gäst. Hon är en tjej som liksom trängde sig in i mitt liv. Jag satt och tittade på tv och blev totalt uppskärmad av henne. Hon har energi som ett startbatteri. Och numera så dyker hon upp nästan överallt. Och som av en händelse dyker hon också upp här. Shima Niavarani. Hej! Hej! Vet du vad jag har längtat efter att få träffa dig? Vet du vad min mamma har längtat efter att jag ska få träffa dig? Och du har gråtit tills i söms. Ja, men alltså hon är ett jättestort fan av dig. Så hon är jätteglad över det här. Jaha, men varför tog du inte med mamma? Men hon är i Iran på semester kan man säga.
istället för Grekland då. Men, just det. Nej, men hon, ja, men hon är sjukt glad över att jag är här. För att hon är ett jättestort Vem vet mest-fan. Och hon har även anmält sig till programmet, fast hon kan inga svar. Bara så. För att få... Kan du hjälpa henne? Kan du fuska henne till vinst på något sätt? Jag kan komma hem till henne någon gång. Men det och köra frågesport i vardagsrummet. Kan du göra det? Det vore så fett. Jag lovar det. Det är ett löfte i tv nu. Tumma på den. Tummen upp. Så jobbar jag. Du, Shima. Du leker mycket med ditt namn. Shima is a punk rocker. Och du har även, vad heter Uber? Shima Neveranian Uberman. Just det. Men du har också den här Hiroshima. Ja, men grejen är att hela namnprylen börjar med att jag har aldrig haft ett smeknamn. Jag har ganska konstigt namn. Mm. Så när, ofta när jag skakar hand så tittar jag liksom väldigt fokuserat och säger mitt namn och glömmer vad den andra heter. Mm. Så nu säger jag bara väldigt enkelt, ja men det är Shima som Hiroshima. Fast det funkar inte så bra i USA, för då får de någonting tragiskt i blicken liksom. Ja, det kan man förstå. Så att jag säger så här, nej men Shima som Hiroshima, hjälten. Just liksom. Det. Mitt hjältealter ego. Jag tror många av våra tittare, nästan alla, har sett dig. Men det är möjligt att alla kanske inte vet om det. För du har uppträtt i många olika karaktärer. Och så heter jag elsasnistan.se på nätet också. Ja, alltså, men till skillnad från Maud så är inte ditt namn inarbetat än. Så ett namnbyte skulle inte skada dina affärer. Förlåt. Jag borde verkligen ha lyssnat på dig. Kan du tänka dig att förlåta oss? Ambassaddramat var Helena Stein 17 år, nyss fyllda. Tidigare under hösten så hade hon inlett ett förhållande med Velander som var 27 år. Jag ska minsann lära dig. Du ska bli bättre än alla andra och du ska ta mig med. Man känner knappt, jag känner knappt igen, jag tror knappt att det är samma tjej i vissa av de här klippen. Nej. Känner du alltid igen det eller? Nej gud, nej. Det har ju gått, alltså i år är det 10 år sedan jag började jobba. Mm. Så jag har gjort 40 produktioner. Så jag tror att folk från som går på teater mycket har följt mig sedan jag var 19 liksom. Ja. Det gjorde min första soloshow. Så det har gått lång tid. Men ja, så jag vet inte. Ibland så känns det som att jag alltid är ny, liksom. Som att jag alltid är ny i alla sammanhang. Och att jag får alltid förklara så här, det här är det jag gör och så här. Och jag känner mig alltid som en nybörjare. Jag känner som att jag börjar från scratch. Alltså jag förstår knappt varför jag är här. Vad ska vi prata om? Jag tycker också att, nästan att du är som en jättegammal 30-åring. Alltså att du är tidlös på något vis. Du tar det här på rätt sätt. Alltså du är inte gammal på det jag sättet. Jag gör verkligen det för att jag känner mig så också. Jag känner att ju äldre jag blir desto mer hinner jag ikapp mig, alltså min riktiga ålder. Typ när jag är vampyr och är 3000 år, då kanske jag kommer i rätt kläder så att säga. Du har ju haft en rasande fart i din karriär och det fortsätter i samma tempo. Vi har knappt programtid att räkna upp. Det är Boy Machine, TV4, stora humorsatsning va? Ja, den 30 är... grader i februari. Ja. Och så är det Fröken Julie på film. Den heter She's Wild Again Tonight. Så ja, det är liksom en modern version av Strindbergs gamla klassiker. Och dessutom håller du på med skiva. Ja, hur går det? Alltså, hur hinner du med allt? Jo, men Boy Machine 30 grader i februari och She's Wild Again Tonight spelade jag in nu. Och musiken ska jag spela in sen. Vad är det för musik? Du har ju så många olika karaktärer. Det är popmusik kan man säga, som jag har varit och spelat in i USA en hel del. Och sen så spelar jag in även i Sverige i studion. Så det är lite blandat. Men det är väldigt poppigt, liksom lite åt Janet Jackson, Ghost, Kate Bush. Ganska blandat liksom. Och så skriver du allting själv? Nästan som vanligt. Var kommer all kreativitet ifrån? Vad har du fått? Jag tror att liksom, det är lusten liksom, att berätta. Jag tror inte på den här mysticismen att man inte ska ha så mycket att säga. Alltså, jag tror att man ska berätta vid alla tillfällen. Det är väl en del av meningen med vår existens. Men du vill ju också berätta på ett speciellt sätt. Du vann ju ett pris där motiveringen var ungefär att ett komiskt geni med politiskt patos. Alltså det räcker inte bara med humor, har jag förstått. Jag ställer mig ödmjukt inför den motiveringen. Ja, det förstår jag. men jag tror på det där liksom att förmedla via humor bygger i grund och botten på så här, smärta och att det har att göra med att man, gud, det är ett barn som gråter, gud vad gulligt. Gillar du barn som gråter alltså? Nej, men jag identifierar mig med ett gråtande barn. Med ett gråtande barn. Ja. Nej, men det är mer typ...
Du var inne på smärta och humor. Ja, precis. Och att jag tror att, att den tonen liksom, i det, vad ska man säga, i den mixen, om man ska säga. Mm. Alltså med humor som har sin rot i smärta. Det är liksom den tonen som är väldigt mycket så här lidandets humor. Som, de klarar sig inte var för sig liksom? Nej, eller? De är typ bästa vänner och håller ihop hela livet. Som en ventil helt enkelt. Ja. Men du har ju själv flytt. Också. Ja. Och jag vet att du använder din fantasi väldigt mycket. Och det gjorde ni även när ni flydde. Ja, det gjorde vi till en viss del. Jag tänker, eller jag vet att många har påpekat det för att jag hade ett sommarprat och berättade om hur min pappa gav mig ett pass och jag fick ett nytt namn och han tog mig med på en lek under ett års tid när vi levde under jord där jag fick heta något annat då, för att han skulle kamouflera våran flykt, för att jag var så pass liten att jag inte riktigt begrep mig på vad som hände. Men är det där någonstans liksom hela fantasin satt igång, att du möjligt blivit så kvar där? Möjligt så. Det är svårt att veta så här, psykologiskt vilka mekanismer som egentligen skapar en som människa idag. Men jag tror att fantasin är en överlevnadsmekanism. Men absolut. Då blir det ett skydd mot omvärlden då, eller mindre? Ja, lite så här att man har svårt att härbärgera sin egna vardag eller sin livssituation. Och så dyker man in i något annat. Mm. Det är väl därför folk skapar, antar jag. Ja. Och vad har du på gång? Liksom, när kommer skivan? Jag vet, när till gruvan ska komma. Ja, så snabbt som möjligt. Okay. Jag är nyfiken. Ja, men då kör vi. Om du kommer hem till oss och gör Vem vet mest så lovar jag att skivan blir klar till dess. Ah, jag har lovat något. Jag lovar att jag ska hålla det. Tack, Shima. Tack själv. Apropå superhjälten Hiroshima så har vi faktiskt en hjälte med oss ikväll. Han är både elitsoldat, han är piratjägare, helikopterpilot och succéförfattare. Om ni tänker er Jan Guillou och Hamilton i samma person. Här är han, Robert Cargill. Hej. Du, känner du igen dig i den beskrivningen, Jan Guillou och Hamilton i samma person? Det är nog inte så jag tänker när jag vaknar på morgnarna. Nej. Men jag förstår vad du menar. Ja. Vad är det du förstår då? Nej, att jag lever i den där världen som det skrivs om liksom, i spänningsromaner och att jag skriver böcker. Ja. Så det känner jag naturligtvis igen. Men du är inte bara elitsoldat och helikopterpilot. Du är föreläsare, civilingenjör. Vad står det på visitkortet? På visitkortet så tror jag står författare numera. Ja. Alltså, Och föredrag och föredragshållare. Ja. Har du släppt militären bakom dig helt? Eller? Nej, jag har inte släppt det. Men just nu är jag tjänstledig en period för att prova på ett annat liv som har att göra med mitt skrivande och mina föredrag. Så är det. Jag läste din senaste bok, Sträckläsaren, De redan döda. Yes. Jättespännande. Det handlar ju om efter tsunamin kan man säga, så får vissa människor en chans att bygga ett nytt liv. Ja, precis. För de är identitetslösa. Ja. Och så startar de en terroristcell i USA. Precis. Och så finns det en säkerhetspolis som heter Ernst Grip. Helt rätt. Som jag är helt betagen av. Ja, en tystlåten man. Ja. Men du, jag tänker på ditt egna liv då. Du har satt upp helikopterdivisioner i Afghanistan. Ja. Du har jagat pirater i Somalia också för EU och FNs räkning. Ja. Hur ser en dag ut på jobbet som piratjägare? Ja, så när man är i området och så är det en blandning av förberedelser och att man planerar uppdrag, planerar spaningsuppdrag, men också att man står i beredskap för att avbryta piratattacker om fartyg blir anfallna. Så att det är alla möjliga sorters uppdrag som man genomför med förbandet. Men det låter ju farligt och läskigt. Alla har vapen. Ja, alla har vapen. Och många vill döda. Är inte rädd för att döda i alla fall? Nej, det är de definitivt inte. Nej. Men och det är ju liksom en del av spelet, höll jag på att säga. Men det är en del av det sammanhang som är. Alla är beväpnade där nere. Mm. Och det förekommer väldigt mycket våld. Ibland så är våldsnivåerna rent extrema. Men det gäller att gå in i de där situationerna på ett organiserat och strukturerat sätt och att försöka deskalera alla dessa våldsnivåer och få saker att avlöpa på ett bra sätt. Men du sa ju spel där. Underlättar om man ser det som ett spel? Nej, det är inget spel. Det är väldigt mycket på allvar. Men när man dyker upp med en helikopter så gäller det att liksom inte uppträda extremt hotfullt, att börja skjuta direkt som en del kanske ser för sig, utan att man dyker upp på plats och ser vad som händer, och om de fortsätter att attackera så skjuter man varningsskott i vattnet. Just. Och sånt där. För att vara tydlig med att det här kommer vi inte till att fortsätta. Men jag tänker, de vill ju skjuta ner dig också säkert emellanåt. Hur länge har du haft kulor som swishar? Ja, när man sitter i en helikopter så vet man ju inte om man blir beskjuten, för man hör ingenting. Förrän det börjar flyga grejer och gå sönder. Mm.
Men piraterna skjuter mer sällan än man kanske tror, så att de vill tjäna pengar. De vill inte skjuta ner helikoptrar nödvändigtvis, och de vet att det är dåligt för deras business att göra det. Så att det är mindre sådana händelser än man kanske tror. Men det, liksom, hotet, närvaron av vapen och människor som är höga på katt och så vidare gör ju att det är väldigt labila situationer. Det är klart att det är det. Det var någon gång när du satt i en taxibil, va? Som, ja, katt. Ja, precis. Ja, det är en av det farligaste jag gjort i hela mitt liv. Åk taxi mitt i natten i Djibouti med en taxichaufför som var, han var högre än himlen på katt. Ja. Och jag skulle tillbaka till fartyget, men han tyckte att det jag behövde just nu var att åka till en bordell utanför stan. Så där, i 160 liksom, på jordvägar. Och det var rent förfärligt. Det var avskyvärt var det. Ja, jag förstår. Shima, vad tänker du när du hör Robert prata? Men jag tänker så här, hur man blir som du. Alltså, vad krävs det? Vad går man för utbildning? Vad gick du på gymnasiet? Jag gick gymnasiet. Jag gick natur. Jag gick inte piratjägarlinjen. Nej. nej, men sen så blev jag pilot i flygvapnet. Gjorde tester för det och började flyga. Så det har jag gjort i ganska många år. Och sen så är det helikopter som jag hållit på med. Det är det som jag flugit allra mest. Jag tänker, när du är så mycket i fara, har du aldrig dödsångest? Alltså, det här när man är på jobbet och Somalia och så vidare, det är en lång förberedelsetid. Man vet vad man ska gå in i, så det är någonting som man mentalt förbereder sig på det. Man går utbildningar, man tänker sig igenom en massa situationer, så att dödsångest... Alltså, emellanåt så blir man, det inträffar saker som man är oförberedd på, och man blir väldigt rädd, eller man får se någonting som inte är speciellt behagligt. Det påverkar en väldigt mycket, det gör det. Men militären är väl ganska duktig på att ta hand om sånt också? Ja, jag tycker faktiskt att vi är det. Jag tycker att vi är bra på att ta hand om uppkomna situationer och så vidare. Men sen är det här att ta hand om veteraner över lång tid, över decennier. Det är lite nytt. Att det finns många människor som har väldigt annorlunda upplevelser i samhället nu. Men jag tänker, Shima, att gå på en scen, framföra en föreställning och sådär, det är ju adrenalinkickar får man ju av det. Mm. Och jag antar att du också får adrenalinkickar när du jagar pirater. Är ni adrenalinjunkies båda två, skulle ni säga? Jag tycker att det är ganska likt, men adrenalinkickar, det är väldigt tyst i själen när man ska starta på ett sånt här uppdrag. Mm. Det är liksom inte så mycket eufori. Och sen efteråt så kan det bli att man sitter ganska tyst. Ja. Det är inte riktigt som att gå på scen, men det är liknande funktioner. Det är klart att det är det. Det är en uppladdning och en urladdning. Men när jag går upp på scen så brukar jag tänka, ja, men det här är ingenting. Jag jagar i alla fall inte pirater. Ja, precis. Tänk om man var helikopterpilot i Adenviken. Exakt, det är det jag brukar säga. Ja. Men jag har också, men det är konstigt att mekanismen är så lika. Mm. För jag är livrädd innan, sen efteråt är det helt tyst. Mm. Ja. Men då har jag liksom stått och trallat och du har typ fått kulor på dig. Ja, flugit omkring eller? Jo, visst, så är det. Men Robert, boken då, De redan döda. Du står för en världslansering nu mer eller mindre. Och ja, eventuellt en tv-serie i Hollywood också i USA. Ja, det är det. Ja. På gång. Blir det lite Homeland-liknande då, eller? Ja, när de är snälla så säger de att det är Homeland möter John le Carré. Så det är väl tanken. Men det är något åt det hållet. Ja. Mm. Spännande. Ja, det är oerhört spännande. Det ska bli spännande att följa er båda två framöver. Tack för att ni kom. Det regnar! I Göteborg! Tack. För 20 år sedan slog hon igenom med dunder och brak. Kallades för Sveriges soldrottning. Men under 2000-talet så tog hon en paus. Men nu är hon tillbaka och hon sjunger på svenska, mina damer och herrar, Jennifer Brown.
Christopher Brown! Tack så mycket! Och här står jag med U21-landslagets alldeles egna kock, John Ortlib. Du håller på med risotto. Ja. Men det luktar i böckling här nästan. Ja, det är, vad ska jag säga, nötets böckling då. Ja. Ja, entrecôte. Det är en entrecôte, ja, som luktar. Risotto och entrecôte, är det bra liksom om man ska stå sen en hel säsong? Absolut. Ja. Ja. Du gjorde ju tydligen väldigt bra ifrån det där i EM. Fick du medalj? Det fick jag väl, men inte en sån runt halsen, för det räckte inte till mig. Nej. Men det känns bra ändå. Men det är någon hackordning där, om man ska få medalj eller inte? Ja, det är det. Alltså, det är de som har varit med, det var i kanske 2 år då. Ja. Och jag kom in väldigt sent. Men hur nära var du på medalj? Vi säger 2 personer. Ja. Det är bittert, va? Nej. Inte? Nej, jag har minnen. Ja, det är bra. Ja. Du, är det någon som äter mer än någon annan? De äter lika mycket allihop. Är det så? Ja. Kan ja, han äter mest parmesan av alla, ja, det kan jag säga. Och vad har du pumpat grabbarna med för att få riktigt mycket energi? Vad ska man käka då? De här killarna, de äter allt. Ketchup till och med. Ja. Det går åt nästan 11 kilo ketchup faktiskt. Direkt i flaskan? Ja, både ja och nej. Ja. Men annars så var det, de åt glass till och med, det gör inte stora A-landslaget. Men de här springer bort allting. Ja, just det. Ja. De är unga. De är unga, så att de man kan mata med dem hur mycket som helst. Det tar 15 minuter från att de sätter ner gaffeln tills de är på kaffet och är på väg därifrån. Man kan mata dem. Absolut. Som små björnungar. Ja. Du, lycka till med risotto och antikorna. Det kommer snart att smaka lite igen. Ja, tack så mycket. Tack. Hej. Min nästa gäst gjorde sitt första tv-jobb redan som 4-åring. Och sen dess har hon nu med nästan allt faktiskt. Hon har varit popstjärna, programledare. Hon har filmat med Bo Widerberg och Ingmar Bergman. Numera är hon musikalartist. Hon har en podd. Hon har en blogg. Hon är affärskvinnan, Pernilla Wahlgren. Hej! Du, välkommen till regnet här i Göteborg. Ja, vad ovanligt. Det brukar ju aldrig regna när jag är i Göteborg. Nej, inte jag heller. Du, inte du heller. Ja, men jag är här jätteofta. Ja. Och det regnar jämt. Ja, det gör jag. Men jag älskar Göteborg ändå, så att inga problem. Det har ingenting med Göteborg. Det är vädret jag hatar. Ja. Du, vilken av de här, alla de här titlarna som jag räknade upp känner du mest bekväm med? Nej, men alltså, jag är ju som en liten påse gott och blandat. Så att jag gillar ju det här att jag har fått göra så otroligt mycket genom min karriär. Ja. Och jag har haft liksom olika perioder. Ett tag ville jag liksom bara vara popstjärna och sen ville jag bara spela musikal. Och sen har det blivit mer och mer på senare år. Kanske lite faktiskt businesswoman. Ja, jag sa ju det, affärskvinna. Ja. Men många känner dig som musikalartisten då. Är det där du har liksom basen? Nej, men det är så olika. De som var med på 80-talet och unga då är jag ju liksom Piccadilly Circus, Pernilla för dem. Då är man ju, var man ju poptjejen. Trestrukna cis. Ja, fyrstrukna. Fyrst! Bara en sån sak. Förlåt mig. Ja. Aldrig om det. Nej. Nej, och sen såklart då, för de som gillar musikaler så är jag ju musikalpernilla. Men sen finns det ju då de barnen som växte upp när vi gjorde Nick och Nilla. Just det. De är ju nu så här typ 25-årsåldern eller, och kommer ju fram ofta stora killar. Du har liksom täckt in alla åldrar. Ja, precis. Det finns alltid någon som gillar mig. Det är ju fantastiskt. Det är alltid du är aktuell nu med, vad heter det, påstrukna förkläder? Ja, alltså originaltiteln är The Drowsy Shepherd. Det är en musikal då som är den har gått på Broadway och fått massa priser. Ja. Det är typ en parodi på en musikal. Men så skulle jag... alla musikaler var. Ja. Nej då. Nej. Nej, men den här är väldigt, väldigt rolig. Ja. Och om man då inte gillar musikal från början, då kommer man älska den här för att den driver verkligen med musikaler. Och så skulle vi översätta The Drowsy Shepherd till det påstrukna förklädet. Mm. Och så tyckte vi att det blev lite för långt. Så nu heter den bara kort och gott Förklädet. Mm. Så det blir inte påstrukna förklädet? Det blir ingen påstruket. Det blir bara förklädet? Det blir bara förklädet. Ja. Fast hon som spelar förklädet, Maria Lundqvist, kommer vara lite påstruken. Just det. Det gör hon bra. Det gör hon väldigt bra. Mm. Och så Björn Kjellman är också med. Björn Kjellman, René Mirro, Kim Sulocki, Ola Forssmed. Det är en fantastisk ensemble. Men måste du göra musikaler nu för tiden då? Jag tänker på bloggen, du har flera 100 000 följare, du har en egen doft nu också. Ja. Podd, butik, kokböcker liksom. Ja. Måste du göra musikaler? Ja, jo, men alltså det jag brinner för, det som liksom är jag från början, det är att jag vill stå på scen och underhålla och sjunga och spela teater. Så att jag är glad så länge jag får fortsätta med det. Samtidigt så kan jag känna så att när jag blir lite äldre så kanske jag kan falla tillbaka då liksom och sitta i något varmt land och skriva kokböcker eller stå i min lilla butik eller så och slippa stå på scen och sjunga Piccadilly Circus som 80-åring. Ja. Kanske. Men är det medveten strategi det här att du blir mer affärskvinna eller har det bara hänt? Nej, men det har bara hänt. Det liksom, allt har liksom rullat på. Bloggen blev en sån här grej när jag plötsligt fick så enormt mycket kontakt med alla möjliga människor. Innan så var det bara de som var så här trogna fans. Men bloggen är ju verkligen, det är ju folk som aldrig kanske har sett mig ens på scen innan. Nej.
Och så fattar de tycker. Och så blir det, så lagar jag mat där och så tycker de, kan du inte göra en kokbok? Och så tycker de att jag har lite bra klädstil, kan du inte göra kläder? Så att det har verkligen blivit en rullande boll tack vare bloggen. Men jag tänker, när man bloggar och instagrammar och är så aktiv på sociala medier så tvingas man ju lägga ut väldigt mycket också. Finns det någon gräns, finns det någon nackdel med det där? Hur mycket man lägger ut i privatlivet och sådär? Nej, men, ja, fast annars tycker jag så här, precis när man har en blogg och Instagram, då kan du styra det själv, till skillnad från liksom, när man var jagad av skvallerpressen. Mm. Då kände man sig mer som ett offer då. Mm. Nu om jag lägger ut något och så blir något som skriver, då, ja, men då får jag ju stå för det själv. Liksom. Det. Sen tror jag tror att folk, det vill med mig, att jag är ganska mycket så här, självironi. Mm. Så att jag tål att, liksom, både kritik eller om någon skriver något dumt. Eller om du blir hårdhudad med åren helt enkelt. Ja. Men kan du verkligen styra allting själv? För jag läste häromdagen vad som hände i eran podd. Du och Sofia visade på en podd. Och då ringde Bianca din dotter in och berättade om en blöt afton, är inte ens. Ja. Den var liksom, det var en rotfylla helt enkelt. Ja, det var det. Vi möttes upp i en taxi och jag hade varit på fest och var bra på kanelen. Ja. Och det, hon är väldigt så här, frispråkig, min dotter. Sen är hon 20 då, så att, ja. Det var inte någon mindreårig jag var inte med. Men det som är problemet, att om man pratar om det i podden och jag pratar om det på mitt sätt och kanske också förtydligar att jag inte alltid är på kanelen. Men när du då står så här i Expressen så blir det väldigt, och kan man känna så aj, varför gav jag dem det? Men samtidigt, herregud, man måste ju vara ärlig och kunna driva med sig själv och berätta saker som är roliga och intressanta om man ska ha en podd. Du, har du någon ny bransch som du är på väg in i, eller hur? Ja, jo, men kanske. Jo, men jag faktiskt. Det händer nya saker hela tiden. Ja. Så att, jag har ju tävlat och fått stryka dig som komiker. Men det var är det något nytt, eller? Skulle du kunna, vi, du var ju grym. Ja, vi tävlade mot varandra i stand-up, ja. Jag tror jag vann med en röst mot dig. Och hur många släktingar hade du på publiken? Ja, jag hade typ tre fler än du. nej, men det är klart, jag vill ju gärna utveckla, scenbiten också. Jag har aldrig gjort en egen krogshow till exempel. Nej. Det är klart man skulle vilja göra det och blanda musiken och humorn och det här andra. Kanske allvar, var allvaret också. Du kanske kan lära dig hur man gör en krogshow, för nu är det dags för nästa gäst som har faktiskt provat på att vara musikalartist, och han har också lämnat ut sig väldigt mycket i sin senaste show. Måns Möller! Hej Måns! Hej gubben, hej! Du, jag antar att du har hört vad vi har pratat om här. Mm. Och du lämnade ut dig själv ordentligt i din senaste show om din autistiska son Viggo. Mm. Var det självklart att göra det, eller vad kände du? Nej, det var absolut inte. Och många har ju frågat så här, är det okej för min sons integritet? Så det handlar inte bara om mig. Om man ska dra för de som inte har sett showen, kontra handlar om att vara pappa till han som inte blev bjuden på kalas. Och sen så gjorde jag den showen. Då har det faktiskt dykt upp väldigt mycket historier med barn med diagnos som inte blir bjudna och sånt. Där folk har lyssnat på den här showen och bjuder barn. Och det var lite målet med. Jag sa att om ett enda till barn blir bjudet på kalas på grund av showen så är det värt det. Och nu är vi bjudna på massa kalas. Så att jag tycker det ändå finns. De kände sig tvungna att bjuda er för mig. Exakt. Nej, men, och sen är det lite skönt när som idag, jag flög hit och träffade han Anders Timell på Bromma. Och vi står och snackar och frågar, hur gammal är du, Viggo? Viggo visste inte riktigt hur gammal man var. Och då vet ju han hur läget är. Då började han säga, vet han inte. Liksom, utan då, alla vet läget nu. Och då blir det lite mer odramatiskt. Liksom. Plus att jag såg den showen, helt fantastiskt måste jag säga. Just det här att kunna blanda humor och allvar. Mm. Och du måste ha fått otroligt stöd också liksom, för andra föräldrar som har barn med den diagnosen. Det regnar fortfarande in en 10 mejl i veckan. Och så. Men jag tror det är bra att någon vågar prata om det. Och det så här i media, man vill liksom inte, alla är så rädda att säga något fel liksom, och då sitter folk och hänger upp sig på det. Men jag tror man måste våga prata om det här. Ja. Och lite grann. Jag var ju på men det var en jobbig resa att komma dit. Otroligt, för du har inte lämnat ut dig själv så mycket tidigare. Så. Nej, aldrig. Och jag grät med genom Sverige på den här turnén. Så vi pratade om det innan man åker själv och så. Så att det var jobbigt, men det känns som man faktiskt har gjort något bra. Mm. Och apropå turné, vi har ju kunnat följa dig när du har cyklat från kust till kust också. Just det. I USA. Och det blev lite som en vidareutveckling på föreställningen. Exactly. Vi försökte hitta något att göra, jag och Viggo, någon aktivitet. Det är alla barn behöver träna, men de här barnen behöver det lite extra. Tror jag. De behöver få syresatt blod som åker runt och sådär. Och då hittade vi liksom ingen förening att komma in i. Och sen så, till slut så ringde en pappa upp mig och sa, vi har startat upp en Team Total, eller Huddinge skidklubb då, för barn med diagnos som kan få åka slalom.
Och då kände jag, men vad synd att det skulle ta 4 år innan vi hittade någonstans att vara. Det behövs flera föreningar i Sverige. Och det var det ni cyklade för? Och det var det vi cyklade för. Så det är i görningen det här. Men det gick ju inte riktigt som du hade räknat med, eller hur? Du cyklade ju ordentligt omkull. Ja, jag cyklade omkull. Bröt fingrarna på båda händerna då. Och, ser man det fortfarande? Ja. Men hur äter man då? Hur, liksom, hur klarar man sitt vardag? Jag kan inte dricka te så här fint längre. För det är det du kan. Ja, men den är ju... Jag vet inte, jag är lite stift när jag ska plocka ur. Vi ser ju nu när du försöker äta hamburgare där. Nej, men gud. Visa en gång. Inte vill du hjälpa till att ta hand om mig på toaletten? Just det, toaletten måste vara jobbig, va? Ja, det var mycket som var jobbigt. Vi ska bespara tittarna de här mentala bilderna. Men hur läker det nu då? Du ser helt det går inget bra. Nu ska jag säga, jag har fått en jättebra handkirurg i Sverige. Men jag kan inte böja det leden då. Som är. Den här har jag tränat upp ganska bra. Men det jobbiga var ju att när jag kommer in på det där emergency där. Vi hade cyklat 200 mil och så hade jag 10 mil kvar den dagen. Så det hängde båda fingrarna ner. Ja, det är 10 mil kvar till sjukhus då. Så du fick cykla med brutna fingrar? Och så bedövar de... De bedövar den här, för det här var ledens ned också. Ja. Men så pratade de ganska dålig engelska, de här som jobbar där. Så de kommunicerade med varandra. Men det var vi i USA? Ja, det var i USA. Ja. Men det var ändå så, faktiskt. Ja. De var ännu sämre på engelska än jag är, vilket är något av en bedrift. Så kom in en ny sköterska och dra i det här som är av, som var obedövat. Så sa hon, does it still hurt? Does it still hurt? Och då tänkte jag, ja det gör det. Ni sa nyss att det var av och det är det här ni har bedövat. Så att det gör ont när det står och drar. Ja. Men, men det var en bra sak, det var det värt. Precis, visst offer får man ta lite för laget sådär. Absolut. Men du, nästa grej, där kommer du inte att skada dig så mycket va? För nu ska du göra en show om svensk historia med Özz Nujen. Ja, fast det är ju alltid farligt att jobba med Özz. Man vet aldrig vad som händer. Det är mentala skador. Ja, mentala skador, exakt. Men vad är det du ska göra? Vi ska göra en show om svensk historia. Får man lära sig något eller? Ja, men det ska vara typ 10 så här aha-upplevelser liksom. Men som man inte kände till eller ja, som... precis. Ja. Och de sitter vi och letar nu och det som är svårt med den här forskningen det är att historien är skriven av män för män känns det som. Det är svårt att hitta ett kvinnligt perspektiv faktiskt. Och man märker också att historien skrivs ju, eller den är ju lite beroende på vem som har skrivit den, hur historien är. Liksom. Och två medelålders män som gör en tankeväckande humorshow. Exakt. Känns ju också något helt nytt. Nej, det kanske inte är. Men man är ju det man är. Men däremot får man försöka då, det som kanske, dynamiken, vi håller ju aldrig sams, jag och oss. Och det är mycket snack nu om vad är svenskt, vad är Sverige, vem är svensk. Och det vill man kanske få fram då, för att kolla lite siffror på invandring, kanske att det i Gamla stan på medeltiden gick var femte människa runt och kunde inte prata svenska och prata tyska istället. Och så att man förstår att den här staten är byggd av lite utbyte med andra stater och så vidare. Ja. Jag var i USA nu och cyklade, jag var i lite Sweden. Min farmor är uppvuxen i Minnesota till exempel. Vi var de fattigaste, vi hade ändå cyklar i USA. Våra förfäder som kom dit, de hade ju skottkärra och gick över prärien. Liksom. Så det måste man också tänka, och det är inte länge sedan. Det var det 1800, alltså det är inte många år sedan som vi var de fattigaste flyktingarna också. Pernilla, du var inne här på krogshow eller show. Skulle du kunna sätta ihop någon show med någon? Tillsammans med någon? Ja, Laila Bagge. Nej. Nej. Jag tror du skulle sälja biljetter. Vad tror du Mås? Vi skulle sälja biljetter, absolut. Absolut. Laila uppträdde och Pernilla live-vloggar under tiden. Ja, jag uppträdde och hon sitter och bedömer om jag är bra eller inte. Ja, just det. Du får en guldbiljett i slutet. Ja, precis. Om du skulle sätta upp en show, vad skulle det handla om? Nej, men då skulle det handla om mitt liv, tror jag. Och det ska nog bli väldigt roligt. Och långt. Och långt. Herregud. Herregud, så gammal som jag är. Ja, visst. Hörrni, jättekul att ha er här. Kul att vara här. Stort tack. Fantastiskt att sitta här i regnet. Ja. Är det någon? Jag vet ju, Pernilla, du gillar ju att shoppa. Har du varit i Ullared? Nej, jag har inte varit i Ullared. Men. Rolig historia om det. Vi kan dra det någon annan gång. Ja, men Måns, har du varit i Ullared? Ja, jag har varit i Ullared. 3 gånger. Ja. Fantastiskt ställe. Jag har varit där 6 gånger. Ja, jag ser. Du gillar det. Så senast som här om veckan var jag faktiskt där. Och jag hann inte bara med och storhandla. Jag träffade också en riktig dansbandscowboy. Att det är 6:e gången jag är här. Känner igen luften och vet var allting ligger och man hittar liksom. C3. Ja, tack. Ursäkta. Hallå. Ursäkta. Hallå. Hallå. Hej. Du, jag kommer från TV. Ska ni på Lasse Stefans ikväll eller? Ja, det ska vi. Det ska ni? Ja. Och från Norge för övrigt? Från Norge. Ja. Du, vad ska man ha på sig en sån kväll, en dansbands? Jag är ju med och rockar. Då ska du ha vanlig klär. Ja. Jeans. Jaha. Heter det Olabox? Olabox, ja. Och banan heter Gulby. Ja. Och tallifjant är ekorre. Vad är det för något? Ekorre är tallifjant.
och Stålmannen är Metallgutten. Metallgutten? Ja, just det. Ja. Vi skulle träffas där klockan 7, men den är nästan 8 nu. Tjena, Olle. Kungen. Ursäkta, Mårtan. Ullared och dansbands Lasse Stefans. Blir det mer folkligare än så? Går det att toppa det med något? Nej, jag tror inte det. Hade vi att det blir rosa i liv idag så kanske det hade toppat det, men nu har vi inte det, så att den publiken, ja. Den är här. Jag kan inte jag få med, vem vet mest, för jag ska inte svara rätt på en enda fråga. Ja, det är kanske därför du inte får med. Har ni haft sådana kändisvek och sånt här? Ja, precis. Har ni haft? Zooma in ordentligt här på mullbänken. Titta, garva lite mer då. Jag är i Ullared nu. Jag har köpt 10 tandkrämstuber och en sån där filt som katterna snodde av dig. Med amerikanska flaggan på. Tror du att det blir många som får ligga ikväll? Jag vet inte. Det vet jag heller. Men därför frågar jag. Ja, nej, men jag fick för plats igår, så... Ja. Mm. Ja. Du fick in den igår? Ja, men jag fick in tält, ja. Ja, men bra. Mm. Är de något på blåsning? Ja. Lycka till. Ja, tack. Hej. En klassisk språkförbistring kallas det. Vad heter du? Kersti. Och du? Tor Einar. Är det norrmän igen alltså? Ja. Kan du låta som Olle? Kan du gå ner sen? Bra. Ja, ganska. Du var mörkare. Du vann. Så låt de sista ljuva åren bli de bästa i vårt liv. Olle Jönsson, den årsvänne Elisa Lindström. Vi går från en dansbandskung till en dansbandsdrottning, får man säga. Oh, tack. Du, 2 grammis, en förra året och en i år. Oh. Ja. Du, har du dansat med Olle Jönsson någon? Nej, men vi har spelat nonstop tillsammans. Jag har sett honom dansa på scenen. Ja. Och ni spelade där på Ullared förra året, eller hur? Ja, det stämmer. Jag har ju hört att dansbandsveckan i Malung, då går det åt extremt mycket kondomer, extremt mycket glidmedel och extremt mycket myggmedel. Ja. Är det samma på dansbandsfestivaler i hela Sverige? Ja, jag tror faktiskt det. Är det så? Ja. Du har sett mycket, va? Ja, det har jag gjort. Är det så? Går du i terapi på något vis? Nej, alltså man har lärt sig att se det med glimten i ögat, kan jag säga. Ja. Mm. Får man större och större glimt med håret? Jag hoppas det. Ja. Jag säger så. Du ska få uppträda här för oss och gå och gör dig redo. Vet jag. Tack. Vi ska höra in om en liten stund. Men har ni inte börjat tagit för er än? Alltså? Vad är det här? Ja, de står helt stilla här. Det är utmåstet. Är det bara liksom att hugga i? Ja, ja. Ska vi äta en trikå med sked? Ja. Järvi också sa lite käk, va? Du har ju lyft så mycket idag, eller hur? Nej. Jennifer, vad kul att höra dig. Ja. Det här var bara första singeln antingen. Ja, det första, förstår du. Är det en strategi, en lång karriär på gång? Ja, jag förstår. Jag förstår. Ja. Ska smaka lite här också. Du ska mata dig, eller? Ja, precis. Ha? Kan du? Världsklass. Hur var det? Åh, vad gott. Det här var fantastiskt. Då har vi energi nu till efterfesten då. Ja, eller hur? Alltså, det här var himla gott. Det behövdes. Hugg i, vet jag. Ge bort dem för sig. Spar lite grann till mig också. Yes. Vi är klara här för ikväll. Nästa vecka kommer Lars Lerin och Lars Kepler. Marie Rickardsson och hennes man Jakob kommer också på besök. Det blir en klang- och jubelföreställning. Men nu ska vi lyssna på Elisa och Markus Frykén. Elisa Lindström, och båda är de från Elisas.